Hej Huddinge, och då får jag den ära att välkomna en hjälte som han heter Janne. Varmt välkommen! Hej, hej! Välkommen! Underbart! Ja. Tack för att du finns! Ja. Fina Janne, äventyret börjar i din vacker liv när du föddes i Göteborg och du kom till Stockholm, va? Mm. Så berätta lite om din erfarenhet och din resa. Varför har du varit i Stockholm? Jag kan börja med att jag flyttade upp första gången till Stockholm 1978. Jag jobbade här uppe i 2 år, 78 till 80. Sen flyttade jag tillbaks. Sen 1995 flyttade jag upp tillsammans med min familj. Mm. Och bodde in i Stockholm City under 2 år. Och sen flyttade vi ut till Vaxholm där vi bor. Yeah. Bor kvar. Mm. Gift, har 4 pojkar som är 20. Nu måste jag tänka. 20, 21. Du är 20, ung pappa. 26 och 34. Fantastiskt. Din yrkesbana började inom båtbranschen som säljare. Så kan du berätta om den här, din erfarenhet kring den branschen? Vad upplevde du? Jag började, att jag hamnade då, det var att jag gjorde praktik. När jag gick i skolan så hade vi praktik. Och jag gick ett yrkesinriktat program som var inriktat på handel och distribution. Och fick en praktikplats på ett företag som hette Albin Marin på den tiden. Sålde fritidsbåtar och båttillbehör. Och i och med att jag bodde på västkusten i Göteborg, har seglat genom alla år, så det var rätt kul att få jobba inom samma bransch. Mm. Så att, det var jätteroligt. Brukar du segla nu fortfarande med barnen och ungarna? Inte så mycket nu. Nu har vi ingen båt själva. En av mina söner jobbar inom båtindustrin, så att... Tar pappa fotespår? Ibland, ja. Nej, men ibland så... hjälper han till att låna en båt och sådär, så vi kan komma ut lite grann. Men du har en härlig minne och upplevelse av under tiden när du seglade, va? Jag hade en bror som jag kappseglade tillsammans med. Vi var 3 stycken, det var en kille som hette Roger och så var det min äldre bror, så jag, vi kappseglade mycket. Seglade SM och nordiska mästerskapen och distriktsmästerskap och så vidare. Och det gick bra. Underbart. Gjorde det. Wow, fantastiskt. Du bestämde dig att gå i din pappas och brorsans fotspår. Kring grafisk produktion och reklambranschen. Så kan du berätta om det här? Alltså från början så hade jag nog inte bestämt det, utan det var så här att jag ville bli guld- och silversmed från början. Ja. Men kom inte in på skolan och då blev det att det fanns grafisk produktion, reklambyrå, tryckeri, bakgrund och så vidare. Mm. Och det föll sig ganska naturligt, får man väl säga. Mm. Så att jag följde i deras fotspår och jobbade inom reklambyråbranschen, grafisk produktion, hade tryckeri under ett antal år. Och sen svek den branschen, alltså framförallt tryckerisidan gick ju neråt. Mm. Och då lämnade jag det bolaget. Och då började med en annan äventyr. Yes. Så ska ni se, det blev en succé där i Göteborg. Wow! Ja, men då kände jag är ju sån där att i det läget så kände jag bara att jag måste göra något helt radikalt nytt. Yes! Och fick kontakt med en man i Göteborg som hade en leksaksbutik. Så att det slutade med att vi tog över leksaksbutiken. Ja! Gick från grafisk produktion till leksakshandel. Wow! Under ett par år. Så att under en period så hade vi Göteborgs största leksaksbutik i Östra Nordstan. Och du gjorde om affären. Vi gjorde om affären. Du lagde hela hjärtat. Ja. Och så du körde. Ja, då gör vi en socia. Mm. Så det... Men jag har alltid resonerat så här att det finns inga problem. Det finns bara möjligheter.
Jag jobbade ju bland annat i skolans värld under 10 år som lärare och försökte förklara för eleverna att fastna inte vid problemet. Möter du ett problem och står inför ett problem, det du måste göra är att du måste se vägen hur du ska ta dig runt det här problemet och lösa det. Annars kommer du bara stå där och tugga och du kommer ingen vart i livet. Och det är väl så jag har resonerat fram till det jag håller på med idag. Ja, precis. Vi ska komma fram. Problemet är negativ. Man tänker alltid negativ när det kommer ett ord som heter problem. Och då fastnar man på grund av att det är så otroligt unikt. Att, du säger, okej, nu vi vänder bladet. Vi gör en annan succé. Vi går vidare. Vi gör något annat. Får vi se vad kommer hända. Var kan man hamna? Så det är så vackert att du är förebild för dina elever den tiden. Från 1998 startade du en lokal nattvandring i Växholm som du vill vara hjälte, så du vill engagera dig extra. Och du drev den tillsammans, kan man säga, med alla andra till 2013. Kan du berätta om din engagemang och din satsning för den tiden? Ja, men det började ju 2008 när jag blev arbetslös. Och i samma veva så hade min fru börjat, hon var också inom reklambranschen. Och hade bestämt sig för att hon skulle sadla om och började läsa på lärarhögskolan i Stockholm. Läsa till grundskollärare. Och jag är väl sån att jag kan inte bara sitta hemma och vänta på att det ska hända någonting. Att någon ska komma till mig och säga, här har du ett jobb eller någonting. Jag vill göra någonting hela tiden. Och då föresåg hon, men kolla med skolan här uppe. De behöver ju vikarier emellanåt. Så det gjorde jag. Och fastnade i skolans värld i 10 år. Så jag var 3 år på grundskolan och 7 år på gymnasieskolan. Men det var just i grundskolan som vi märkte, jag bland annat och några till märkte, att framförallt på fredagarna gick eleverna hem med väldigt tunga ryggsäckar. Och det var egentligen enda dagen i veckan som ryggsäckarna var tunga. Och man såg ju när man rörde sig ute i samhället i Vaxholm där jag bor att det var mycket festande och en del kom till och med, fanns det till och med någon som inte kom på måndagen för de hade festat för hårt under helgen och så vidare. Och då var vi några som sa att men alltså, det behövs vuxna där ute. Wow. Så vi började och undersöka det här och bestämde att vi startar en nattvandrargrupp. Och sen är det att jag har hållit på med föreningsliv. Jag har suttit i föreningsstyrelse i Göteborg och alltså, brunnit för det här ideella arbetet genom åren. Så att det föll sig ganska naturligt. Så vi startade upp 2008. Och då hamnade man i den här konstiga situationen att måndag till fredag på dagtid var jag lärare. Så mötte de eleverna som jag sen mötte på fredag lördag kvällen. Ja. Och det blev en misstänksamhet i början från elevernas sida, från ungdomarnas sida. Exakt. Men jag var väldigt tydlig med, och det tycker jag man måste vara, att även om jag jobbar som lärare så är jag tydlig med att tala om att det jag ser och det jag upplever på fredag lördag kvällen, det har inte med skolan att göra. Wow, du gör den skillnaden. Jag gör den skillnaden, va? Bra. Och det accepterades. Vilket innebar det att man fick en fantastisk dialog och ett stort förtroende bland elever och så vidare, ungdomar överhuvudtaget. Så den gruppen drev jag fram till ungefär 2013. Då jag släppte den. Ja, så för att det har hänt en till nu utmaningen. Precis. Nu vi ska komma fram med det här. Och från 2008 fick du möjlighet att arbeta heltid i stiftelsen. Så då var, kan du berätta om själva stiftelsen och samtidigt din engagemang och din satsning, heltidsarbete. Så hur ser det ut i den Ja, men det började med att jag, efter några år så hamnade jag i den dåvarande organisationens regionstyrelse för Stockholms län. Ja. Hamnade så småningom i riksstyrelsen för en rikstäckande organisation och blev riksordförande under 2 år.
Och jag hade då en vice riksordförande som hette Vera. Vi kände att det går inte att driva en rikstäckande organisation helt ideellt. För det innebar egentligen att vi jobbade ideellt till 100% och sen skulle vi försöka försörja oss vid sidan om. Och det är en ekonomisk ekvation som inte går ihop. Så vi föreslog att vi skulle förändra den här föreningen till någonting annat. Men man ville inte det. Så då lämnade vi 2006. Mm. Satte oss på våran kammare gemensamt och började skissa på ett upplägg och ett koncept. Mm. Som vi presenterade för ett antal företag under 2007. Wow. Och nästan det sista företaget som vi tog kontakt med, det råkade vara E.ON, energibolaget. Och alla företag vi hade mött under tiden sa, det här är fantastiskt, det här är jättebra. Men just nu är det fel tid för oss att gå in i det här. E.ON sa tvärtom. Eller inte tvärtom, de sa det här är jättebra, det är fantastiskt, vi går in. Wow! 2008, den 8 april, lanserades stiftelsen Nattvandringen.se. Den här stiftelsen utav E.ON och av försäkringsaktiebolaget Skandia. När de bildade stiftelsen och bestämde sig för att göra det, så sa Vera och jag att här är konceptet, här är varumärket, här är symbolen. Ni får detta. Vi vill inte ha någon ersättning för det. Men vi vill att Nattvandringen ska leva och bli ett långsiktigt koncept som är hållbart för framtiden. Och då erbjöd E.ON och Skandia som stiftare oss två anställning i stiftelsen. Jag jobbade då på en gymnasieskola och Vera jobbade på Maria Ungdom i Stockholm. Och det tog väl egentligen bara 15-20 sekunder där vi utbytte blickar med varandra vid sittande möte och så sa vi accepterar. Wow, wow! Så att vi började då jobba heltid. Fantastiskt. Och sedan började arbetet med att ta fram jacka, allt material och allt sånt här. Så det har varit en resa som har varit fantastisk. Nu lämnade tyvärr Vera stiftelsen för några år sedan. Hon valde att gå vidare i livet. Mm. Inga hard feelings. Vi träffas, umgås, vi fikar, äter lunch och så vidare. Så att vi har jätteroligt. Men nu är jag den enda anställd i stiftelsen sedan, jag tror det är 3 år. Mm. Vilken härlig resa. Ja, det har varit jätteroligt. Mm. Fantastiskt. Och men jag har varit med sedan 2008 nu och vi firar 10 år nästa år. Och det känns som att varje dag när man går upp och man går till jobbet så känner man liksom wow, yes. Mm. Ännu en härlig, underbar dag. Va? Wow. Det är det. Mm. Och man ser verkligen i verkligheten, eller hur? Mm. Otroligt fint. Du kan kanske gå igenom när man startar, hur kan man starta Nattvandringen och vad ska man göra, så det är bra att några tittare får rätt info från dig och hur kan man få de fina jackor och Felicio med väst och reklam och tidning. Jag tänkte att du själv går igenom den här och förklarar tydligt. Kanske man ser fram emot så många alla andra eldsjälar vill skapa mer trygghet och trivsel och en bra dialog och kommunikation hos så många vuxna och ungarna. Och vad ska de göra? Med vem ska de vända? Hur ska de registrera och sådär? Varsågod, lämnar jag ordet till dig. Hur många timmar har vi? Ja, det har jag bokat på dig. Nej, men man kan väl säga så här att grundtanken med stiftelsen är det att vi vill att det ska vara enkelt att starta Nattvandring. Det ska vara tryggt, det vill säga det ska finnas en bra organisation bakom med stöttning och så vidare. Och det ska vara en stabil verksamhet. Och det är ju då våra stiftare plus ett antal partners som gör att verksamheten blir stabil. Vi ställer inga krav på att om du vill starta en nattvandrargrupp så ställer vi inte kravet att du måste vara en formell förening med organisationsnummer. Du kan vara vad vi kallar för en eldsjälsgrupp. Mm.
Dock är det så att alla tecknar ett enkelt nätverksavtal. Och det är egentligen inget komplicerat avtal, utan det bara reglerar dina rättigheter och skyldigheter och våra rättigheter och skyldigheter. Men i och med att du tecknar det här så får du då tillgång att vi håller, vi stöttar med jackor, flis, det finns en sommarväst, trycksaker, alltså i alla de former, affischer, den här tidningen, allt som behövs, ficklampor, första hjälpen-kit, och det kostar inget, det är gratis. Jackor och sånt lånar vi ut till er. Precis. Så de äger ni inte, utan de ägs av stiftelsen. Men vi lånar ut dem till er så länge som ni är aktiva och följer det regelverk som finns när det gäller nattvandring. Och sen kan vi stötta med föreläsningar, kurser, studiecirklar, allt som behövs. Mm. Och man blir försäkrad. Man blir försäkrad. Alla som är nattvandrar med jackorna är försäkrade till och från nattvandring och under nattvandring. Ja. Det. Och apropå som du säger, det finns lite det regler och man är skyldig och man. Precis. Det är jättebra att du berättar att då. Man förstår skillnaden att man är inte polis och man är inte vakt. Och vart ska man använda jackan? Inte i vardagen men ska gå till jobbet eller vad ni visste. Jättebra. Sådana här små detaljer och viktiga saker kanske du kan berätta. Ja, ja men det är så här att man, när man bär den här jackan eller flisen eller västen så är det så att man, dels så bär man ju ett varumärke. Stiftelsen. Man representerar stiftelsen, men man representerar framförallt sin egen grupp också. Sin egen nattvandrargrupp. Man är aldrig och får aldrig uppträda eller leka polis, väktare, medborgargard eller liknande. Utan man är helt enkelt bara en vanlig, vettig vuxen som finns där ute. Som kan hjälpa, stötta, skapa trygghet, skapa dialog med ungdomarna. Inte uppträda så att någon upplever att man är ett hot. Det är viktigt. Man går aldrig ut ensam. Man måste alltid vara minst två. Det är försäkringen som kräver det. Vi rekommenderar dock helst tre minimum. Sen tycker jag att erfarenheten från nattvandring, för jag har gjort ett antal tusen nattvandringar genom åren, och en idealisk grupp när man går ut, det är alltså mellan tre och fem personer. Blir man mer än fem, då upplevs man kanske som en stor folkmassa som kommer gående. Mm. Så tre till fem är bra. Vi ska skapa dialog, förtroende, lyssna, rådgivande inom ramen för sunt förnuft. Vi ska aldrig leka terapeuter, psykologer och liknande med ungdomarna. Men vi ska kunna ge ett enkelt råd till dem om de ställer frågor. Det är lite varning kanske. Ja, det kan det vara. Genom trevlig. Men det kan också vara exempelvis att det du berättar för mig nu, jag tycker faktiskt att du ska prata med någon om det här. Det finns ju psykologer, det finns kuratorer på skolan eller vad det är. Jag tycker du ska ta den dialogen med dem. Hänvisa. Ja. Hänvisa till precis. De som är det. Men om det blir någonting att hjältarna i nattvandringsgrupp så de känner väldigt oro att någonting det stämmer inte för den kan man säga den barnen eller en vuxen känner fara. Så vad ska de vända? Hur ska de hantera de här situationerna? Alltså känner man oro för någon, framförallt ungdomar, så tycker jag att då ska man vara så rak och ärlig så att man helt enkelt man gör en orosanmälan till socialtjänsten exempelvis. Vill man inte det, jag menar du kan prata med polisen om det handlar om droger och liknande. Kan man göra det? Men jag tycker att man ska agera, för det är vår skyldighet att agera. För det handlar ju om ett barn. Alltså även om de nu kanske är 16, 17, 18 år så är de ju fortfarande barn. Det handlar ju om dem. Ja. Och att vi då vuxna bara står vid sidan om och tittar på och inte agerar och inte reagerar.
Det är lite oroväckande, va? Det händer alldeles för ofta, tycker jag. Det gäller att vi gör någonting. Mm. Och då kan en orosanmälan till socialtjänsten göras. Den kan man göra anonym om man vill. Mm. Man kan ha dialog med polisen. Finns det fältarbetare så kan man prata med dem. Och säga att jag är orolig. Mm. Över den här killen eller tjejen, vad det nu är. Va? Mm. Jag tycker också att man ska vara ärlig och ha en dialog med det här barnet som det ändå handlar om. Och säga att jag är orolig för dig. Mm. Kanske lägga handen på axeln och fråga, hur är det egentligen? Hur mår du? Och det är alldeles för sällan som vi vuxna gör det. Mm. Ser vi någon som mår dåligt eller misstänker mår dåligt, ja, men då vill vi inte bry oss. Varför blir det så? Kanske man är rädd att bli inblandad och det här. Ja, så det blir krävande och ställa mer frågor. Precis. Det är så intressant att hur kan vi påverka våra ungar att de också blir engagerade och de också ska vara med på nattvandringen? Vad kan du tipsa? Det är roligt att ungarna kan vara med. Jag tror att det är, eller jag vet, det är jättemånga ungdomar som är med och nattvandrar. Det är det. Mm. Men det gäller ju också att vi då är tydliga med att vi inte trycker ner. Vi inte smutskastar ungdomarna, utan att vi istället lyfter dem. Precis. Att de får höra positiva ord. För alltså, wow. Man hör ofta myndighetspersoner, vuxna, folk inom skolans värld, folk inom riksdag och regering och så vidare som pratar om att vi har ett ungdomsproblem i det här landet. Och jag hävdar med bestämdhet att vi har inget ungdomsproblem. Vi har ett vuxenproblem. Wow. Där vi vuxna, vi har inte tid för våra barn och ungdomar. Vi bryr oss inte. Vi säger när våra barn kommer och ställer en fråga, pappa, kan du vänta? Jag ska bara göra det här först. Alltså, vi prioriterar många gånger att jag måste tvätta bilen, jag måste klippa gräsmattan, jag måste kolla mejlen, jag ska kolla Facebook, jag ska göra ditt och datt innan jag hjälper mitt eget barn eller svarar på den frågan som mitt barn kommer med. Och konsekvensen blir ju att barnet lägger ju det här i en ryggsäck. Och när jag sen kommer 20 minuter senare och säger, vad var det du ville? Glöm det, jag har löst det, säger de. Ja. Men de har inte löst det. De har stoppat det i en ryggsäck. Möjligen kanske de har lyft luren och ringt en kompis. Men de har inte löst problemet. Eller kanske diskutera med någon kompis att kompis är samma ålder. Kanske är inte samma. Den har erfarenhet som mamma och pappa. Mm. Eller som är ansvarig. Att ha livserfarenhet och du kan hänvisa rätt och visa fel och rätt eller uppskatta eller ge feedback eller kanske barnen hamnar på en situation där verkligen kan inte komma ut så behöver hjälp. Då... Och där tror jag att jag brukar säga när jag föreläsningar för föräldrar och vuxna så brukar jag prata om att vi vuxna hamnar i ett Alfons Åberg-syndrom. För han säger ju alltid bara, pappan i Alfons Åberg säger, ska bara. Han ska bara först. Och det, jag tror att vi måste förändra vuxenansvaret. Utan vi vuxna måste börja ta ansvar. Wow. För det dyrbaraste vi har. Jag menar, du kan sitta... föräldrar och vuxna har inga problem exempelvis att sitta en hel natt och titta på ett fullständigt dött föremål, sin båt. Och sitta båtvakt. Som i båten är helt försäkrad. Yeah. Händer någonting. Ja, du kanske inte kommer ut på båtsemester den här sommaren. Men du kanske har en nyare båt till nästa år. Mm. Det har vi inga problem med. Att sitta och titta på ett som ligger säkert förtöjt och helt försäkrat. Yeah. Men att kanske gå ut 3-4 timmar någon kväll emellanåt. Och vara en vettig vuxen bland våra barn och unga. Det har jag inte tid med. Varför blir det så? Varför? Men vi prioriterar fel saker. För att kanske vi, vad tycker ni? Kanske tycker att men det är annan ni ska göra. Jag har inte tid, men det är annan ni ska göra det. Ja, men alltså jag säger så här att så länge barnen är små och yngre då har vi inga problem. Då kör vi.
Vi hämtar och lämnar. Vi engagerade idrottsföreningar. Alltså vi ställer upp i alla lägen för våra barn. Men vad händer sen? Jo, de blir tonåringar. Ja. De blir 13 år gamla. Wow. Härligt. Nu ska barnen få prova sina egna vingar. Mm. Vi öppnar korsdrag hemma. Alltså jag generaliserar lite nu ska jag säga. Ja, det finns jättemånga bra föräldrar. Men det tyvärr, alla föräldrar är bra. Men det finns tyvärr de som lägger det på en annan bog. Om jag sticker ut takan lite. Men man öppnar korsdrag hemma och så säger man pröva dina vingar. Och det är jättemysigt för då kan jag och frun få sitta hemma i lugn och ro en fredagkväll. Och äta middag när ungarna är ute. Och sitta med fjärrkontrollen i handen. Som jag kan styra tvn och dvdn och digitalboxen och allt vad det nu är. Men tyvärr är det att många tror också att jag kan styra mitt barn med fjärrkontrollen. Mm. Enda skillnaden är att, eller det som händer är att vi somnar i soffan 20:09 och vaknar till myrornas krig 20:01 på natten. Mm. Fortfarande i soffan. Var är vårat barn? Vackert, vackert. Att krama en persika, alltså många tror att jag ska föreläsa om att hur man blir frukthandlare ungefär, hur man ska vårda sin frukt så den blir hållbar på köksbordet. Och det stämmer till delvis. Men jag upplever och tycker så här att en persika, det är en beskrivning och en bild av precis det som du sa, det dyrbaraste vi har, det vill säga våra barn och ungdomar. Varje barn är för mig en persika. Där kärnan symboliserar deras innersta, deras ego, stenhårt. Vi har jättesvårt att tränga in som vuxen och som förälder i våra barns innersta, deras ego. Ett fantastiskt gott, saftigt kött. Med ett oerhört tunt skal. Yeah. Och man vet vad som händer med en persika om man råkar rispa i skalet på en persika och lägger på köksbordet över natten. Mm. Redan dagen efter på morgonen så har den börjat mörkna. Yeah. Och det är precis det som händer med våra barn och ungdomar. Om inte vi vuxna tar vårt vuxenansvar och finns till hands. Jag menar inte att vi ska låsa in barnen på sina rum, att vi ska springa med dem ut och hålla handen. Men vi ska finnas där och stötta dem, hjälpa dem, ge råd, kunna leda dem rätt. Vi måste börja se dem som persikor. Ömtåliga, men fantastiskt saftiga, goa, mysiga, härliga. Va? Mm. Och till motsats till det då så brukar jag säga att ungarna, våra barn, ser oss ofta som kokosnötter, vi vuxna. Stenhårt skal, har vi tur är det någonting på ytan som spretar. Va? Mm. Torrt kött. Och framförallt på fredag, lördag, om man skakar på den så skvalpar det om oss. Det är lite grann så som ungdomarna ser oss. De tycker vi är kokosnötter emellanåt. Vi fattar ingenting. Vi är kalla, vi är torra, vi är tråkiga. Va? Och det här bygger jag då en föreläsning runt persikan och kokosnötter som handlar just om det här med föräldrarollen, föräldraansvaret, hur vi tänker. Jag menar, jag har fyra barn själv, jag har fyra grabbar. De har inte varit Guds bästa, det ska jag säga. De har gjort grejer också. Men på något sätt, vi har alltid funnits där. Inte att sprungit och jagat dem och hållit dem i handen. Men de är vana vid att när de har varit ute när de var yngre då, så har pappa och mamma, vi har nattvandrat också. Mm. Och det har gjort det att vi har skapat en dialog, inte bara med våra barn, och ett förtroende. Utan även med deras kompisar och kompisars kompisar och så vidare. Man vet ju att man kan ringa till Janne om man har problem. Han hjälper till. Han finns där. När det behövs. Och det tycker jag är viktigt. För det märker man alldeles för ofta. Att vuxna inte finns där det behövs. Och när det behövs. Men vi vet genom undersökningar att exempelvis 50% ungefär av alla 13-17-åringar saknar vuxna i sitt närområde som de kan prata med. En av tre saknar, skulle gärna vilja ha mer kontakt med sina föräldrar. Och jag menar, var tredje 13-17-åring vill ha mer kontakt med sina föräldrar. Och de upplever då oftast att vi inte har tid eller ork. Och då känner jag, hur kan jag inte ha tid och ork med mitt barn?
Jag menar, jag har satt barn till världen. Jag har varit med och satt barn till världen. Då har jag ett ansvar. Mm. Och det måste jag ta. Även om jag jobbar 60 timmar i veckan. Det spelar ingen roll. Jag måste finnas där. Och vi är så lyckliga och glada att ha vi dig här och nu idag. En till varm applåd, då tackar vi dig för idag.